Hejsan på er allesammans, welcome! Here's the teddy bear! Jag är väldigt varm, det här måste vi ordna. Störde jag om den? Köper den. Hej på er, idag... Nej, vi får stänga av den här. Hej på er! Can we just take a moment och inse att min tunga är gul? Det är för att jag har ätit de här veganska goda godisarna. Och de får tydligen av sig på min tunga. Så där har vi det. Lisa är inte nyttig. Hon käkar godis innan hon filmar. How do you do? Idag så ska vi testa energidryck. Wow. Nej, men jag ska testa olika monster. Jag har testat den gröna typ någon gång för typ 2 år sedan. Sen har jag testat den här. Men skitsamma, vi har alla andra också. Jag vet inte om det finns fler, jag tror inte det. Jag tror att det är alla. Och jag har ingen aning vad det är för skillnad på dem. No clue. Typ. Så vi får se hur det här går. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Monster. Rap monster. How do you do? Vi börjar med den här då, den gröna. Nu har jag läppstift, nu kommer jag färga av sig. Well, well. Alltså det är väldigt fruktigt, det är det. Vad står det? Står det ifall jag är någon rolig? Alltså jag vet inte vad det är för, alltså för frukt. Så, men... Nu kommer Ida. Alltså den är typ så här väldigt söt. It's really sweet. Ja, och sen... Det är 1, 2, 3, 6 stycken. Och sen så ska jag liksom rangordna dem sen för skojs skull. Den är god, är den. Den är väldigt fruktig och så. Nästa är den blå. Och det är absolutely zero. Så ifall man vara lite nyttigare. Jag är inte en av de personerna. Men ifall man är en av dem, då... Here you have it. Okej. Okay. Oj. Fy. Den här... Det smakar som att den här har mer socker än vad den här har. Alltså den här är mycket sötare än den första. Och den här ska vara absolutely zero. Well, it's a lie. Nej, men alltså den här, fy. Alltså den här är på riktigt, nej. Usch, den var på riktigt äcklig. Fy vad mycket socker alltså. Nästa har vi Monster the Doctor. Jag har ingen aning vad det här är. Jag försökte söka på det, hittade inga svar. Så det blir en liten surprise. Jaha. MotoGP Champion Valentino. Är det typ en tävling eller? Rossi has thrilled fans around the world with over 100 victories and 9 world champions. Jaha, men det är väl någon som... Någon... person. Åh, vad det är. Den här luktar mycket mer typ citron. Men det är konstigt för att den här är ju redan citron. Varför ska den ha 2 citron liksom? Okej. Okay. Mm. Vad fan det som? Det var den värsta klumpen. Nej men den här, den är mer... Jag tror jag vet vad skillnaden är. Den här tror jag är mer som Sprite, alltså lite mer liksom lime. Och den där kommer vara citron. Jag tror det kommer vara skillnaden. Mm, vi testar den då, den gula. Den heter ju Ultra Citron. Den har jag redan druckit om, men jag vill se om det gör. Så jag, om jag tänker rätt. Japp. Japp, så är det. Den här. Ultra citron, den är mycket citron. Den här är mer som, alltså lime. Det är en del skillnad faktiskt. Eller mycket skillnad. Mm. Riktigt goda. Riktigt goda. Nästa, ultra rädd. Jag är rädd. Following your heart to who knows where with who knows who. Confident it will all work out. Ja, ah, det lät ju fint. Ja, fast jag vet inte vad det är för smak. Ja, ah, den är röd. Åh, är det cherry? Snälla, säg det inte cherry. Jag hatar cherry. Jag gissar på jordgubb. Fast den har väldigt så här artificial flavors. Den smakar väldigt, väldigt tillgjort. Vilket är lite äckligt. Vilket är lite äckligt. Jag vet inte. Och den sista då, den här då. Ha. Assault. Det låter ju välkomnande. Oh. Okej, okay, den sista. Undrar för att det är cola smak, för den är typ lite brun. Jo. Oj. Nej. Jag tror det här smakar Dr. Pepper.
Jag tror det. För att cola är det inte. Men det var väldigt länge sedan jag drack Dr. Pepper, så jag kan inte riktigt relatera helt. Men det känns som att det är något åt det hållet. Och jag gillar inte Dr. Pepper så mycket. Nej, jag tror jag är redo att ranka dem faktiskt. Vi rankar från bäst till sämst. Först har vi citron. I approve. Nästa är The Doctor, för den är lime. Smakar lite Sprite. Sen så har vi... Ah, de här är alla rätt dåliga. Eller den här är väl lagom, den gröna. Efter det har vi Ultra Red, säger vi. Och efter det har vi typ Assault och den blå på typ sista plats, båda två. Alltså egentligen, alltså Assault och den Absolutely Zero, den blå och den röda. Alla de var ganska äckliga, ärligt talat, om man jämför med de två citron slash lime. För de var väldigt goda faktiskt. Och, ja, ha, får man se hur pigg man blir efter det här då. Då häromdagen, då drack jag en sån här av den gula. Typ härom veckan. Jag var typ hype i 5 dagar efteråt. Och jag är helt seriös. Been trying to tell you this. I was supposed to tell you this. This is all for you. Jag går i spanska nu. Nej, va? Jag går ju i japanska kurs nu. Konnichiwa. Sayonara. Ohayou gozaimasu. Okej, nu känner jag typ jag liksom så här, nu börjar det hända grejer här liksom. Vilken monster tycker ni är godast egentligen? Let me know. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så super duper duper bra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Okay, well, that happened. I'm leaving. Ciao.